4. Ut affaire. Ja. Båda missar. Tar. Ja, jag hämtar boost. Ah, seriöst, din jävla asa förrädde du den där för. Jag backar med mål. Jag går på den. Mål. Oh. Nej. Det är tur, kanske. Ja, jag backar för han kom. Nej. Nej. Åh, oh, men herregud. Där får du ta dig pris på det här.